Så, nu testar vi Tingvara is. Hall för första gången med tak och väggar. Kolla vad fint. Jag har en halvfin piruett. Vi vänder. Så, här är ju en vägg. Så 60-70 meter längre bort, så bakom den här så finns ju även två hockeyplaner. Alltså den är ju stor, fin. Träläktare. Till och med en skylt. Isen är väl så halvbra, men linjerna där. På lördag är det match. Baltic spelar. Ja, men det är så fint. Men det är lite kallt. Så ha på jackan när ni är här. Men det här blir ju hur bra som helst för alla möjliga isporter i Karlstad. Shit, jag är lite vinglig känner jag. Vi tar väl en tur här då. Lite långsamt. Den lilla isen. Här ser vi läktaren. Jättefin. Korslinträ. Kollar vi här. Kolla vad täckligt tak. Skylten. Ska vara match, så det är bra att det är skylt. Det är spelaringångar då typ. Som är här på södra sidan. Ja, men vi kör på här. Kommer vi ta ett tag för mig att komma runt. För jag är inte jättebra på det här. Men vi kör på. Här har vi östra sidan. Lite bänkar där som man kan sitta på. Och där har vi då den här väggen som man kan fälla ner. Den kan ju vara öppen också. Då har man ju en jättestor isyta. Och som sagt så är det 60 meter till bakom. Oj, hjälp. Som man kan spela på. Så man kan ju dela upp den där match här. Så kan det vara typ allmänhetens åkning på andra sidan. Och lite tvärtom. Det är två hockeyplaner liksom som ligger på tvärsen. Om man säger så. Här är mer läktare. Oj. Här bygger de. Jag kikar på det så ni ser hur det ser ut. Oops, hjälp. lite ytor. Det ska ju vara café här på någon plan. Jag tror det är plan 2. Här kanske domarbås och sådana grejer. Kanske man blir utvisad om man sitter här. Och så går det vidare. Så, nu stannar jag.